svensk historia. Assyrier/syrianer är en kristen etnisk folkgrupp som delar gemensam kultur, religion, ursprung och språk. De är ursprungligen från Mellanöstern och på senare tid har många av dem flytt till bland annat Europa och främst till Sverige. Folkgruppen tillhör den syrisk-ortodoxa kyrkan, vars anhängare är uppdelade i två fraktioner och använder den etniska benämningen syrioi på sitt modersmål. Idag lever hundratusentals assyrier/syrianer i diaspora. Den första gruppen av assyrier/syrianer emigrerade till Sverige från Libanon år 1967. Majoriteten av dem hamnade i Södertälje, Stockholm, Norrköping och Göteborg. Syftet är att belysa vad assyrier/syrianer i Södertälje tycker angående konflikter som uppstår i deras folkgrupp. Precis som vår guide berättar har folket assyrier och syrianer en stor koppling till Bibeln. Man kan hitta händelser i Bibeln som också utspelar sig i assyrisk historia. Now here we have a map. You can see, well, Nineveh, they've got a smaller map there, would it be about there. Here is Jerusalem, and here is Lachish, the second most important city in what's called Judah. Controls the way to the sea, what we would call the Gaza Strip today. The early kings of ancient Assyria, this is the last great king called Ashurbanipal. In the older version of the Bible, he appears in the book of Ezra as Oznapa, which is the Aramaic version. Now, the ancient Assyrians, they had to prove to their people that they could control their empire. So each New Year's Day, they laid out what we would call a park area. You can see it just behind you here, with all the trees going round. And into that area, they would release 15 lions, because the capital city of Nineveh had 15 main gates. So the king had to kill 15 lions to prove he was strong enough to control the city and the empire. My question is, if the king's strong enough, why does he have all these other people in the chariot helping him? Nu har vi kommit till den del av dokumentären där vi ställer frågor till assyrier och syrianer som är inflytelserika bland folkgruppen i Södertälje. Hej, vad heter du och hur gammal är du? Hej, mitt namn är Suleiman Suleiman. Jag är 32 år gammal nu faktiskt. Kallar du dig för assyrier eller syrian? Jag kallar mig för syrian. Vad jobbar du med och vad har du för roll gentemot din folkgrupp? Just nu är jag fotbollsspelare och min roll gentemot min folkgrupp är väl som en representant för det syrianska fotbollslaget, syrianska FC. Anser du att det finns en konflikt i folkgruppen assyrier/syrianer? Nej, det tycker jag inte. Inte generellt. Det finns ändå, man kan vara 20 000 med den bakgrunden i Södertälje. Och jag tycker inte det finns en konflikt bland dem. Däremot så är det en rivalitet mellan fotbollsklubbarna. Så att... Visst finns en viss rivalitet, en viss konflikt mellan fansen, men den är inte i folkgruppen tycker jag. Berör den konflikten dig? Nej, jag tycker som sagt inte att det är en konflikt. Det jag berörs av är ju de olika fansen, det assyrianska fans och syriska fans som vill väldigt mycket för sina lag och klubbar, och det kan jag förstå, men jag tycker inte det är ett problem när man går ner på stan, utan jag tycker att det är samma folk, och det är nog många som tycker som mig. Umgås du med spelare från assyriska FFs fotbollslag under din fritid? Ja, framförallt så David Durma som spelade ihop med mig och som jag känner sedan innan, och Stefan Batta, så att det händer att vi träffas och ses. Dyker frågor upp angående konflikten mellan lagen som du pratade om? Ja, i alla fall när man umgås med folk som är fotbollsintresserade så blir det ju naturligt att det uppkommer, men som jag ser det så är det för det mesta en bra konkurrenssituation. Det leder till att klubbarna liksom höjer sig ännu mer och att man strävar efter att bli bättre. Det är ju aldrig bra när den rivaliteten som finns bidrar till att det blir sämre, att det blir oroligheter och bråk. Det är inte det ska sträva till, utan tanken är att den här rivaliteten ska få båda klubbarna att bli bättre. Om du fick ett jättebra erbjudande från assyriska FF, skulle du tänka dig byta lag? Just nu spelar jag syrianska och det är den enda klubben som är representerat förutom Hammarby, så att just för mig är det de här två enda klubbarna som är representerat någonsin, och det är de som möjligen skulle vara aktuella. Tack så jättemycket.
Mitt namn är Stefan Batan och är 26 år gammal. Om 5 dagar 27 år gammal. Grattis förskott. Tack. Kallar du dig för assyrier eller syrian? Fått den frågan väldigt många gånger. Kallar mig faktiskt för... jag kan kalla mig för båda. För mig spelar ingen roll. Jag är... det är samma folk, så att det är egentligen en dum fråga för mig. Vad jobbar du med och vad har du för roll gentemot din folkgrupp? Mitt jobb är fotbollsspelare i Assyriska föreningen. Gentemot min folkgrupp, ja, vad ska man säga, fotbollen har väl... vad ska man säga? Den framhäver vårt folk väldigt mycket på många olika sätt. Den är väldigt känslosam och våra ungdomar älskar det och håller på med det, speciellt pojkar. Då, så att, på det sättet så tror jag väl att jag är en förebild. Anser du att det finns en konflikt i folkgruppen? Ja, tyvärr så finns det det. Varför? Vet jag egentligen inte. Det handlar om makt tror jag i slutändan, men vi är samma folkgrupp, vi tänker samma, vi tror på samma. Det är bara skit egentligen, men tyvärr så är vi väldigt envisa till vår befolkning, så att det är därför tror jag. Men berör konflikten dig? Nej, jag bryr mig inte. Jag, som jag sa, jag, för mig är det samma folk. I slutändan så tror jag alla inser det innerst inne. Där hemma när man sitter själv, för vi kommer ingen vart med att vara så här uppdelade i två grupper, så att det berör mig inte någonstans. Okej. Umgås du med spelare från Syrianska FC under din fritid? Inte umgås så där, men jag känner alla i stort sett och pratar och hälsar och har väldigt bra konversation med dem. Så bra killar, men ingen som jag umgås med. Jag umgås med David Durmas väldigt mycket privat med. Han är ju med oss nu, han var där förra året. Så att... Han var ju med Assyriska innan också. Tidigare, ja. Så att, ja. Dyker frågor upp angående konflikter mellan syrianer och assyrier? Det hör man då. Mer när man spelar i samma serie då, inför ett derby. Men ju mer vi inte... det inte är några matcher emellan oss, så känns det som att det blir lugnare. Men det dyker upp och det mesta som dyker upp snacket är att många vill att det skulle vara ett lag och ett folk. Då, så att det är mycket positivt snack. Jag kommer idag. Om du fick ett jättebra erbjudande från Syrianska FC, skulle du tänka dig att byta lag? Just i nuläget tyvärr nej, eftersom just för att det är den här rivaliteten, så är det väldigt, väldigt ömt. Absolut inget emot syrianska, det är som sagt det är också mitt folk och jag skulle absolut kunna inget emot representera dem, men det är gentemot respekt gentemot min förening som är assyriska då, och det är där jag har mitt hjärta ligger närmast. Så det är så. Tack så jättemycket. Det gick snabbt. Ja. Jag heter Yilmaz Kerim och jag är 48 år. Kallar du dig för assyr eller syrian? Jag kallar mig för assyr och syrian, utan att det är någon skillnad. Vad jobbar du med och vad har du för roll gentemot din folkgrupp? Jag är riksdagsledamot, jag är ordförande för Socialdemokraterna i Södertälje. Jag jobbar med politik på heltid. Anser du att det finns en konflikt i folkgruppen assyr och syrianer? Ja, det är en olika tolkningsfrågor. Man vill tolka gruppen utifrån olika namn, men konflikten är mycket mindre nu jämfört med tidigare. Så det är bra att det är mindre. Viktigast är att komma ihåg att det är ingen skillnad, det är samma folkgrupp, men man vill kalla det utifrån historien på olika sätt bara, men det är ingen skillnad. Berör konflikten mellan assyrier och syrianer dig? Inte mer, som gör ingen skillnad. För mig är syra det syrian, jag har full respekt. Syra det assyra, det är full respekt. Eftersom jag tycker att det är samma folkgrupp, det är ingen skillnad. Det kan vara två bröder som kallar sig olika. Så därför för mig är helt okej att respektera båda benämningarna. Det är samma grupp. Känner du någon typ av ansvar som politiker för hur din folkgrupp uppfattas? Ja, visst är det jobbigt alltid när man träffar svenskarna, när man träffar andra. Utifrån andra grupper så frågar jag, vad är det för skillnad? Då är det inte rätt att alltid fråga eller berätta om själva
benämningen istället för att prata om själva problemen eller de viktiga frågorna som gruppen behöver egentligen. Så de frågade mig, vad är för skillnad assyrier/syrianer? Vad är för skillnad? Det är ingen skillnad, men det tar tid att förklara. Det är jobbigt. Tycker du att det är besvärligt när syrianer och syrier envisas om benämningar av folkgruppen? Ja, det är besvärligt som sagt. Det är inte bra om de envisas. Som sagt, det är bra att de respekterar olika åsikter. Men viktigt att komma ihåg, det är ingen skillnad. Men det är besvärligt, tyvärr. Okej, tack för hjälpen. Jag heter Metti Nattaseven, jag är 39 år. Kallar du dig för syrier eller syrian? Jag brukar säga syrioyo i första hand. Jag ser ingen skillnad mellan assyrier och syrianer. Det är en och samma folkgrupp. Men för att liksom ge dig en liten hum om det hela så håller jag på syrianska i fotboll. Men det är en annan, helt annan story. Vad jobbar du med och vad har du för roll gentemot din folkgrupp? Jag sitter i riksdagen för tillfället och det är socialutskottet. Det är många frågor som jag jobbar med. Det handlar om missbruksfrågor, alkohol, narkotika, doping, tobak. Jag är även jurist i grund och botten. Och den rollen jag har, jag ser mig själv som en bra förebild. Jag har jobbat i många år som lekmanövervakare åt unga människor som hamnar i kriminalitet. Och det är de som jag i första hand vill rikta mig till, det är ungdomar med invandrarbakgrund och ofta, eller nästan alltid, med syrianskt assyriskt ursprung. Anser du att det finns en konflikt i folkgruppen assyrier/syrianer? Det finns väl en liten konflikt och jag tycker att det har blivit mer med fotbollen när man, eller speciellt för ett par år sedan när man spelade i samma i Superettan då. Men personligen så har inte jag några problem och alla de jag känner, man umgås över gränserna, det finns ingen gräns egentligen. Men vissa människor kan tycka att det är en stor skillnad och att vi inte är samma folkgrupp och allting, men de flesta som kan tänka klart tycker att det är ingen skillnad alls. Men berör den där lilla konflikten mellan syrier och syrianer dig? Nej, jag tycker inte det. För att de människor jag umgås med ser inte på något sätt som att vi är en annan folkgrupp. Eller att om jag kallar mig för syrian eller assyrier, det är ingen skillnad. Och man har gemensamma mål. Vi bor här i Sverige och man kan vara ganska objektiv och säga att vi har samma språk, vi tillhör samma kyrka. Vi ser likadana ut, alltså det är ingen skillnad på något sätt. Jag tycker inte att det är några problem, men för vissa människor kan det kännas lite tuffare liksom, och om man är assyr eller syrian, om man ska umgås eller inte. Känner du något typ av ansvar som politiker för din folkgrupp, hur din folkgrupp uppfattas? Absolut. Det är ju så att vi som politiker ska visa vägen, vilken väg vi ska ta som folkgrupp. Och jag ser det som väldigt viktigt att vi behåller vår identitet. Vi ska veta vilka vi är, varifrån vi kommer och vart vi är på väg. Samtidigt som vi ska respektera det svenska samhället som har tagit emot oss på alla sätt och vis. Liksom. Och att man även, jag kan säga att jag ser mig mer som svensk, men med syrianskt assyriskt ursprung. Så att man ska kunna ta det bästa av båda delarna, både det här som vi har hemifrån samtidigt som man har det här svenska. Så att det finns mycket att göra där fortfarande, men vi är på god väg. Tycker du att det är besvärligt när syrier och syrianer envisas om benämningen på folkgrupp? Jag tycker att det är jättejobbigt. Hade vi haft ett eget land så hade vi kallat oss för syrioje. Då hade det varit klart. Vi kunde ha två olika flaggor också, det spelar ingen roll. Men när vi bor i Europa, vi har det här problemet i Sverige, i Tyskland, i USA. Överallt där vi finns så har vi den här, vad ska vi kalla oss, assyrier, syrianer. Jag tycker att det är jättejobbigt för att det tar en sån energi från oss som folkgrupp. Att vi lägger liksom jättemycket tid på att lösa just den konflikten. Istället för att sträva framåt, hitta lösningar. Hur ska vi få våra barn att plugga? Hur ska vi se till att våra ungdomar inte hamnar i kriminalitet? Det är viktigare än att, vad ska jag kalla mig, assyrier eller syrian. Jag tycker nästan att det är löjligt. Ja, du besvarar på min fråga. Min nästa fråga. Jag skulle fråga om du tycker att det är viktigare att folkgruppen inte splittras än vad individer och grupperingar i folkgruppen kallar sig. Och du svarar väl på frågan. Så jag får tacka. Tack så jättemycket. Tack så mycket. Jag heter Arim Salsi och jag är 18 år. Kallar du dig för assyr eller syrian? Jag kallar mig för assyr.
Vad studerar du till och vad har du för roll gentemot din folkgrupp? För tillfället studerar jag samhälle och ekonomi. Och min roll gentemot min folkgrupp är väl den att jag engagerar mig i föreningslivet och olika assyriska föreningar och så vidare. Anser du att det finns en konflikt i folkgruppen assyrier-syrianer? Ja, att säga annat vore ju att ljuga, tycker jag. Så visst finns det en konflikt. Berör konflikten mellan assyrier och syrianer dig? Jag tror den berör alla som kallar sig assyrier och syrianer. Umgås du med syrianer? Ja, det är till viss del. Hur anser du att konflikten uppstår i din vardag? Alla möjliga sätt. Den kan uppstå på alla möjliga sätt. Fast när man är med, jag kallar ju mig assyr, så när jag är med syrianer så brukar vi inte prata om konflikten, för då tar det aldrig slut. Men jag ger mig i alla fall inte i konflikterna, för jag vet vad som är rätt och vad som är fel. Så. Men det kan uppstå på alla möjliga sätt, i skolan, fotbollen, det kan uppstå överallt. Påverkar konflikten dig på något sätt? Ja, visst, det påverkar absolut. Men det beror på också hur man väljer att ta det, hur man väljer att se det. Om man står upp för det man är, så det är klart att då slipper man lite undan konflikter och så. Så att om du står upp, som jag sa, de flesta kallar ju sig syrianer, i alla fall i Gästaviken. Men jag är mer inte i alla fall, jag säger fortfarande att jag är assyrier och assyr, och då blir det ju oftast att folk, att det kan bli konflikter och så, men man får stå upp för det man är. Hej, jag heter Helena Kurt och är 19 år gammal. Kallar du dig för assyrier eller syrian? Syrian. Vad jobbar du med och vad har du för roll gentemot din folkgrupp? Jag är basketspelare på elitnivå och jag studerar samtidigt på Igistavikens gymnasium. Jag går mitt sista år. Vad jag har för roll gentemot min folkgrupp? Ingen alls, tycker jag. Faktiskt. Nej. Okej. Anser du att det finns en konflikt i folkgruppen assyrier/syrianer? Nej, förutom vid fotbollssammanhang kanske, då det är mer liksom, ja, där det hettar till mellan lagen assyriska och syrianska, men bortsett från det tycker jag inte att det är någon, ja, större konflikt. Berör konflikten mellan assyrier/syrianer dig? Nej, alltså jag har kompisar som jag kan umgås med som kallar sig för assyrier och andra som kallar sig för syrianer, men det är ingenting vi tänker på när vi umgås med. Ja, där svarar du på min fråga som jag skulle ställa. Jag skulle fråga om du umgås med assyrier. Ja, kan jag väl kalla. Alla kallar sig lite olika, men som sagt, det spelar ingen roll för oss. Vi är fortfarande kompisar. Hur anser du att konflikten uppstår i din vardag? Alltså fotbollskonflikten, som du kallar det. Ja, hur den uppstår. Nej, men det är det här med namnen då. Assyriska, syrianska. Vad är man för någonting? Alltså för mig är det samma sak egentligen. Men det finns så många historier bakom det. Och man vet inte riktigt vilken man ska tro på. Men hur den uppstår, jag vet inte. Alltså inom fotbollssammanhang. Det är väl som vilket två lag som helst. Eller det är som derby. Två lag möter varandra. Man vill vinna. Samtidigt är det också de här konflikterna om att ja, syrianer mot assyrier. Så det är lite, det hettar till lite. Påverkar den dig på något sätt? Nej, inte alls. Tack så jättemycket. Tack. Jag heter Gabriel Barkasho, jag är 62. Nu alltså har jag varit 63. Sedan 1 april. Kallar du dig för assyr eller syrian? Jag kan för assyr. Vad jobbar du med och vad har du för roll gentemot din folkgrupp? Jag är präst, men i mitt arbete finns det en hel del uppgifter som måste jag uppfylla förutom prästerskapets arbetsuppgifter. Det är sociala, andliga, religiösa uppgifter för att kunna uppfylla folkets krav på mig. Anser du att det finns en konflikt i folkgruppen assyrier/syrianer? Det verkar så, annars skulle det inte vara två lag, alltså fotbollslag och tv-kanaler och med flera två år. Berör konflikten mellan assyrier och syrianer dig? Egentligen ja, i och med att jag kallar mig för assyrier, alltså inte syrian,
Det betyder alltså att det berör mig och konflikten alltså gäller hela folkgruppen. Och det har orsakat alltså splittring mellan folket. En hel del andra problem också, så det berör oss alla. Vi ville gärna att det skulle hända det här. Och att folk skulle vara enat efter rätt benämning som är Assyrie. Inte syrianska. Syrianska är född 1978 i Sverige. Det finns bara i Sverige. Ni har läst historieböcker, så det existerar inget syrianska alltså, i historieböckerna. Minns du hur det var för dig att komma till ett främmande land som Sverige med helt olika rättigheter och värderingen än där du kom från? Jag svarade skriftligt faktiskt och det minns jag väldigt tydligt att det var mycket svårt i våra hemländer. Vi hade inga rättigheter, vi hade skyldigheter men inga rättigheter. Här i Sverige man ser det alltså att man har rättigheter och skyldigheter även om de är begränsade, men ändå alltså finns det rättigheter och skyldigheter. Man har möjlighet för att uttrycka sig helt fritt. Och det finns tanke och idéfrihet alltså, som man kan faktiskt framföra i tidningar alltså, eller. Tycker du att det var jobbigt att förklara dig då eller nu när samma fråga ställs? Det blir samma irritation i alla fall. Alltså, men förr i tiden när man ställde den frågan så brukade man svettas mellan frågan och svaret. Vad ska jag säga eller hur ska jag uttrycka mig? Det var den tiden. Men nu skapar irritation faktiskt. Så även vi ser vad vi vill säga. Alltså, det har inget effekt i alla fall, ingen effekt. Man lyssnar inte på oss i alla fall. Så och man ställer samma fråga alltså, kanske 10 gånger utan att antingen inte förstå eller bryr sig om vad vi säger. Och därför alltså, man blir irriterad på samma fråga. Alltså, såklart ska vi, så de frågor vi måste svara, men vi vill ha gehör också. Mitt namn är Josef Attas, kallar fader Josef Attas och jag är 53 år. Kallar du dig för assyr eller syrian? Syrian, klart. Vad jobbar du med och vad har du för roll gentemot din folkgrupp? Jag är präst och jag gör andliga tjänster bland mitt folk. Jag tillhör Syriska kyrkan Santa Frem i Gnetta som är ärkestiften och jag vikarierar biskopen här under tiden. Anser du att det finns en konflikt i folkgruppen assyrier och syrianer? Konflikt alltid finns bland folk, men det är löst var och en som syrianer och assyrier jobbar för sig själv som de har sina riksförbund och så vidare. Berör konflikten dig? Det är klart, när vi hör alltså, när det är konflikten så det är jag en av dem alltså. Är också en syrian. Minns du hur det var för dig att komma till ett främmande land som Sverige med helt olika rättigheter och värderingar än där du kom ifrån? Jag kom till Sverige 1986 och då var jag 17-18 år då. Och jag kommer ihåg det exakt vad det var. När var första gången du kände en kulturkrock? Det vill säga första gången någon frågade dig vad du har för etnicitet? Ja. När vi kom till Sverige 1976, då var vi skyldigt att söka uppehållstillstånd här i Sverige. Då var vi hos polisen och de förhörde oss. Alltså, vad var det vi? Och det var vi syrianer. Tycker du att det var jobbigare att förklara sig själv då eller nu när samma fråga ställs? Nej, det var inte svårt för mig att förklara för dem. Men det kanske var svårt för dem att förstå oss än idag. Alltså. De känner oss idag mer än då. Tack så jättemycket. Tack. Jag heter Betnara Barkasho och jag är 37 år. Kallar du dig för assyrier eller syrian? Jag kallar mig för assyrier. Vad jobbar du med och vad har du för roll gentemot din folkgrupp? Jag är utbildad lärare men jag jobbar inom ICA just nu. Sen så är jag ordförande för Assyriska ungdomsförbundet i Sverige. Anser du att det finns en konflikt i folkgruppen assyrier och syrianer? Ja. Konflikt finns det ju då vi har namnbenämningen att ta hänsyn till. Och det blir också extra synbart, extremt synbart när
det har varit derby mellan våra fotbollslag som vi har i Södertälje. Då har det kanske syns lite extra mera då. Berör konflikten mellan assyrier och syrianer dig? Inte längre, nej. Alltså, den har ju inte gjort det tidigare heller, men att man har varit, jag kallar mig för assyrier hela, alltså jag är uppvuxen som assyrier och det har varit det jag är och återspeglar allt jag är, om man säger så. Det är klart att man kanske har hört något skällsord här och där när man var yngre, men ingenting numera, ingenting vid vuxen ålder. Det är inte synbart i min omgivning, i min omkrets eller vid min, mina nära, vad ska man säga, jämnåriga. Men det, vad jag förstår så har, finns det konflikter i skolorna. Våra barn vågar inte ta på sig assyriska FFs tröjor till exempel, för att de får skällsord efter sig hela tiden. Och det är ju inte heller bra, för att man måste kunna markera, man måste lära sina barn att respektera andra människor. Nu, det har väl kanske blivit lite bättre, men det finns en konflikt i skolorna som man måste ta upp till ytan och våga diskutera. Det är väl det som sagt, i min omgivning så känner inte jag det på samma sätt som ni gör, som ni ungdomar gör. Så att det ligger väldigt mycket i ert ansvar också att våga ta upp saker till ytan och säga att vi vill inte ha det så här. Vi är ett och samma folk, vi vill kallas för olika saker, men vi måste kunna respektera varandra. För så är det, vi är assyrier, vi kommer att bli assyrier. Det är ingen som kommer att kunna ändra på det. Hur anser du att konflikten uppstår i din vardag? Det som jag sa till dig, just nu så har jag inga, jag har inga problem. Jag har inga konflikter på det här sättet. Så att när vi var yngre så var det en annan sak. Som sagt, man fick klara lite skällsord här och där. Men då har man hanterat det på annorlunda sätt när man var yngre. Då var man lite ledsen, men inte, just nu så har jag ingen konflikter på det här sättet. Umgås du med syrianer? Ja, absolut. Mina närmaste vänner kallar sig för syrianer. Och det har aldrig varit något problem mellan oss. Alltså när vi har haft derbyn, fotbollsderbyn då, då har vi vunnit, har syriska vunnit, då har de fått rätt sms när jag sagt grattis till vinsten. Har syrianska vunnit över oss, då har jag skickat sms till dem och sagt grattis till vinsten. Så att vi alltid haft en respekt gentemot varandra. Så jag har aldrig haft en diskussion om assyrier-syrianer med mina vänner. För att de har respekterat mig för det jag är. Och jag respekterar dem för att de väljer sig att kalla sig för syrianer. Ja, tack för hjälpen. Tack. Jag heter Andreas Harman och jag är 24 år gammal. Kallar du dig för assyr eller syrian? Jag kallar mig för syrian. Vad jobbar du med och vad har du för roll gentemot din folkgrupp? Jag jobbar som elkraftsingenjör i Västerås på ABB. Och jag är även ordförande för Syrianska Arameiska Ungdomsförbundet i Sverige. Anser du att det finns en konflikt i folkgruppen assyrier-syrianer? Det går inte att förneka att det finns en konflikt, ja. Berör konflikten mellan assyrier och syrianer dig? Mig personligen eller? Ja, dig personligen. Mig personligen har jag inget problem med det. Umgås du med assyrier? Ja, det gör jag absolut, självklart. Hur anser du att konflikten uppstår i din vardag? I min vardag så det kan finnas på kanske organisationsnivå att det kan bli lite konflikter ibland eftersom man jobbar med liknande frågor som båda tar parti för och så vidare. Okej, tack för hjälpen. Tack för. Innan vi kommer fram till vår slutsats skulle vi vilja tacka alla involverade i framställningen av den här dokumentären och alla som blivit intervjuade. Så, vad har vi lärt oss av denna dokumentär? Vi har lärt oss att det finns en konflikt, men på olika nivåer. Och att konflikten på något sätt berör assyrier-syrianers liv. Men det är upp till vardera fraktion av folkgruppen att försäkra att konflikten mellan assyrier-syrianer inte ska påverka deras vardag. Oavsett på vilken nivå konflikten dyker upp måste folkgruppen alltid ha i åtanke att de kommer förbli same, same but different.
You've just watched a Braceiller production. YouTube.com/webbite.